I dagens klass kommer vi skoja lite med balansen. Balanspositioner som vi gör på fötterna, ibland på händerna, ibland på knä, hjälper oss också med balans i sinnet och balans i hela systemet. Vi kommer ha lite sköna, mjuka, flödande, stående flöden, men även mjuka upp kroppen i en lugn takt. Häng på! Hej yogisar och kärleksvarelser. Välkommen till Simply Sonja Yoga. Yoga med mig, Sonja, helt enkelt. Vi börjar med att sitta. Och som du vet så sitter du som du själv tycker känns bra. Kanske vill du ha raka ben. Kanske vill du ha vinklade ben. Jag väljer att sitta på knä. Du gör det som känns bra för dig att göra. Om det funkar bra för dig kan du stänga ögonen. Kanske lägger du handryggarna på dina ben med öppna handflator upp mot taket. Och hitta in i din andning. I yogan andas vi in och ut via näsan, vilket ger en lite långsammare andning och en bättre syresättning för kroppen. Och dessutom är ju andningen ett verktyg för att rena kroppen. Och ju långsammare det går, desto bättre funkar både syresättningen och reningen av lungorna. Men du ska ändå hitta din naturliga andning, det naturliga tempot. Så kan du luta över ditt huvud mot din vänstra sida. Vi tar upp huvudet igen till mitten och lutar över huvudet mot höger sida. Så tar vi upp huvudet och du låter näsan söka sig mot din vänstra sida, kanske axel. Så pekar näsan framåt igen innan den fortsätter över mot din högra sida. Kanske bort mot din högra axel. Och näsan får peka framåt igen. Tappa ner hakan lite grann ner mot bröstkorgen för en förlängning av nackens muskler. Vi tar upp huvudet och så får näsan peka snett upp eller rakt upp mot taket. Och vi centrerar huvudet. Om du vill kan du öppna dina ögon. Nu när vi har gett lite kärlek till nacken så fortsätter vi på alla fyra. Och vill du så kan du lägga lite filt under dina knän om de känns lite knorriga idag kanske. Du vill gärna ha händerna under dina axlar med lite böjda armbågar så det inte blir någon översträckning i armarna. Och här tänker jag handled, armbågsled, axelled att de stöttar varandra. Knäna är ungefär under dina höfter så att knäled och höftled jobbar tillsammans och gör din position starkare. Här står vi i bordets position där vi försöker hitta en rak och stadig ryggrad. Som ett gammalt härligt köksbord kanske. Ibland hjälper det att suga in naveln lite grann för att stärka upp i ryggraden.
så tappar vi ner magen i en stor svank. Vi låter blicken, näsan gå framåt, uppåt om det känns bra. Vi viker in svanskotan och rundar ryggen upp mot taket. Häng ner ditt huvud, tungt, lång nacke. Du rätar i ryggraden, hänger ner magen igen som en hängmatta och låter blicken söka sig framåt eller lite uppåt. Kons position. Och vi fäller in svanskotan, vi rundar ryggen och huvudet blir avslappnat, nacken lite längre i kattens position. Du rätar ryggraden och vi gör en till ko då vi svankar ordentligt. Öppnar upp hjärtat, bröstkorgen. Och vi viker in svanskotan, rundar ryggen. Öppnar upp hela ryggraden upp mot taket. Sköna ryggradsstartare. Och vi rätar i ryggraden. Försöker hitta tillbaka till bordets position. Nu flyttar du in knäna lite grann. Och så sträcker du bak ditt vänstra ben rakt bak. Och lyfter kanske till och med tårna så benet hänger i luften. Försök ha jämn balans och vikt mellan dina två händer och knät så att du inte hänger över på ena eller andra sidan. Vi viker in knät, in under kroppen, runda ryggen och hänger ner huvudet lite grann. Så rätar vi ditt vänstra ben bakåt, tårna pekar neråt, lång ryggrad. Och en gång till viker vi in vårt vänstra knä, runda ryggen, hänger ner huvudet och vi ställer ner båda knäna. Nu vill vi vila handlederna lite, då går vi bakåt med rumpan och höfterna mot våra tår i barnets position. Och här får du känna efter om det känns bättre att ha lite mer bredd mellan dina knän eftersom det här ska vara en viloposition. Du kanske vill ha armar framför dig i mattan. En del tycker det nyper lite i axlarna. Då kan man lägga armarna längs med kroppen bakåt. Och någon kanske tycker det känns skönt att ha ett par knytnävar under pannan. Du ska hitta din viloposition. Om du vilar pannan mot mattan så kan du kanske rulla lite från sida till sida. En ganska skön liten massage för din panna. Vi lägger fram armarna i mattan och vi kommer upp på alla fyra igen. Och försöker hitta tillbaks till det här stadiga bordet och du har händer under axlarna, lite böjda armbågar, stadig ryggrad. Knäna kanske lite närmare, inte riktigt under höfterna. Och så sträcker du bak ditt högra ben den här gången. Och kanske lyfter du tårna också ifrån golvet och mattan. Och man kan tänka att benet är som en förlängning av hela ryggraden. Känn efter att du inte hänger över på ena eller andra sidan, att du har lagom balans och vikt mellan händerna och ditt knä. Vik in höger knä, in under kroppen och runda ryggen. Häng ner huvudet. Vi sträcker bak hela höger ben igen. Tårna får peka neråt mot mattan. Vi viker in höger knä, in under kroppen. Runda ryggen och låt huvudet få bli tungt. Och vi sätter ner båda knäna. Sätt händerna lite framför dig i mattan. Vik in tårna och vi kommer upp med rumpan upp mot taket. I dagens första nedåtgående hund. Den här positionen är ju faktiskt också en viloposition, men det kan ta lite tid att känna sig bekväm i hunden.
Att ha huvudet nedanför hjärtat är väldigt bra för hjärtat och det kan slå lite långsammare. Jag brukar tycka det känns bra att kupa handflatorna i hunden så att det inte blir så mycket häng ner i handlederna. Och så tänker jag verkligen att höfterna söker sig upp mot taket så riktningen är uppåt. För då blir det inte så tungt och hängigt ner mot händerna. Vill du så kan du pendla varannan häl neråt i mattan. Långa sköna sträckningar på baksidan ben. Hunden är väldigt effektiv att sträcka ut hela ben, lår, sätesmuskler och hela ryggraden. Med små steg så går vi framåt mot våra händer. Och vi sätter ner fötterna stadigt bredvid varandra, precis bakom händerna i en framåtfällning. Och här kan du ha böjda knän precis hur mycket som passar dig. Första framåtfällningen på dagen tycker jag det är ganska skönt att luta hela mage, bröstkorg mot låren. Då man får en liten öppning mellan skulderbladen där vi har en förmåga att packa in stress och stelhet. Så lyfter vi huvudet lite grann. Kika bara lite framför dig fortfarande på mattan så du får en ryggsträckare. Och vi tappar ner huvud och blick igen. Böj knäna lite grann och med rundad rygg rullar du sakta upp. Låt händerna hänga. Och du rätar upp din kropp. Du kan stå kvar där du står på mattan. Jag vrider mig så att det syns lite bättre vad vi ska göra. Som du märker så speglar du mina rörelser. Din höger är min vänster. Och tvärtom, men det spelar inte så stor roll så länge du gör rörelserna på båda sidorna. Vi står ungefär höftbrett med fötterna, lite mjuka knän. Så böjer du knäna och tänk att du plockar upp en stor sol i dina händer. För den uppåt och ovanför ditt huvud. Genom huvud, hals och ner längs med kroppen. Vi böjer knäna och händerna kommer halvvägs upp och ner igen. En gång till så plockar vi upp den här härligt värmande, stärkande solen. Ovanför dig och för den genom din kropp. Böj knäna lite grann. Kom halvvägs upp med lätta händer och armar och neråt igen. Vi behåller samma fotställning så vi har ungefär höftbrett, mjuka knän. Och så kan du börja svänga med överkroppen, med händerna. Lite grann från sida till sida. Lite mer och mer. Klappa om din fina rumpa och höft och ben kanske, var händerna hamnar. Ett skönt sätt att få igång både energi och blodcirkulation i kroppen. Och jag tycker det känns skönt att stänga ögonen så blir man inte yr när du svänger runt så här med lite trasdockarmar. Den här kallas inom qigongen för att knacka på himlens port. Och vill du utmana dig själv lite grann kanske du gör det lite snabbare. Men det behöver du absolut inte göra. Det beror på hur du känner dig idag. Kanske vilken tid det är på dagen. Och vi sakta ner de här svängningarna. Stillar rörelsen helt och behåll gärna ögonen slutna och känn efter hur det känns i kroppen. Hur du verkligen gör skillnad, hur du nästan pirrar lite grann. Man har fått igång en härlig energi genom kroppen. Och vi kan öppna ögonen och ställer oss igen i mattans främre kant. Om du inte redan står där så du har plats att jobba lite bakåt. Vi sätter händerna framför bröstkorgen.
Böj dina knän och så cirklar du ut åt sidorna. Upp mot taket. Vi cirklar ut igen och fäller ifrån höfterna med ryggen ganska rak. Men böj knäna ordentligt så det inte gör ont i benen. Och så du kan stötta med händerna neråt i mattan stadigt. Vi kikar lite framför oss för en ryggsträckare. Huvudet får vila neråt igen. Och vi går bakåt med höger vänster så du hamnar i en planka. Och plankan ska du försöka ha ganska rak så det inte blir en hängmatta för det kan skada ryggen. Snarare i så fall att rumpan är lite högre upp. Men med fördel kan man vila ner knäna. Då är det ofta lättare att hålla den här raka plankan. Och du jobbar fortfarande lika intensivt med rygg och mage. Sänk dig sakta ner tills du ligger på mage i din matta. Kanske rätar du tårna. Så rullar du axlarna lite upp mot taket och ner mot fötterna. Lyft huvud, bröstkorg, tryck ifrån och kom bakåt. Vi viker in tårna bakom oss. Och kommer upp med höfterna med rumpan upp mot taket i nedåtgående hunden. Kanske lite kupade handflator. Här kan du ha böjda knän så mycket som det passar dig och känns bra. Du tar en 2-3 andetag i hunden. Och med små steg så går vi framåt mot händerna. Sätt ner dina fötter stadigt bredvid varandra och vi hänger ner hela överkroppen tung. Lång ryggrad som dras ut med sköna mellanrum mellan kotorna. Kika lite framför dig i mattan för en ryggsträckning. Vi tar ner huvud igen till framåtfällning. Böjer i knäna och cirklar ut åt sidorna. Samtidigt som du rätar hela kroppen upp mot taket. Händerna får komma ner ungefär i brösthöjd. Böj knäna igen och cirkla ut åt sidorna. Upp mot taket. Vi cirklar ut igen åt sidorna och fäller ifrån höfterna. Ryggen rak. Böj gärna knäna. Händerna får stötta i mattan. Och försök hitta ett avslappnat huvud. Mjuk nacke. Man kan till och med lite lätt skaka på huvudet om det inte gör ont i nacken. För att mjuka upp lite grann. Så kikar vi lite framför oss i mattan. Tappa ner blicken och huvudet igen. Och höger vänster går vi bak i en planka. Och vill du så låter du knäna vila neråt i mattan. Kanske suger du in magen lite grann för att hitta stabiliteten här i ryggen. Armbågarna får gärna vara lite nära kroppen när du sänker dig ner. Och ligger på mage. Räta på tårna. Axlarna rullar lätt. Lite upp mot taket. Ner mot fötterna. Vi lyfter huvud. Bröstkorg. Tryck ifrån. Och vi kommer bak några ögonblick i barnets position den här gången. Där du ska hitta ditt viloläge. Kanske händer framför dig i mattan. Kanske lite bredd mellan knäna. Någon kanske vill rulla pannan lite mjukt. Hitta vad som passar dig där du är idag, just den här stunden. Och har du inte redan händerna framför dig så lägger vi fram händerna. Kommer upp mot alla fyra, viker in tårna och kommer upp med höfterna, rumpan upp mot taket
i nedåtgående hunden. Den positionen som ser ut som ett upp och nervänt V. Där vi tänker höfter, svanskota upp mot taket. Kanske lite böjda knän, man får gärna ha lite böjda armbågar med. Och försök hitta en lätt känsla i huvudet, i nacken. Så att du får en lång och skön ryggrad. Och med små steg promenerar vi framåt mot våra händer. Sätter fötterna stadigt bredvid varandra, hänger ner hela överkroppen i en framåtfällning där du själv avgör hur böjda dina knän ska vara. Kika lite framför dig för en ryggsträck. Vi tar ner huvudet igen, hittar den här långa ryggraden. Framåtfällningar är riktigt bra för matsmältningen bland annat, men även för hjärtat. Böj dina knän, cirkla ut åt sidorna. Räta hela kroppen. Händerna upp mot taket. Och vi kommer ner med händerna hela vägen ner. Kan skaka ut lite armar och lite ben. Och du kan stå kvar där du står på din matta. Jag vänder mig så att det syns lite bättre. Vi har några balanspositioner vi vill leka med idag. Då står vi först med fötterna ungefär höftbrett, lite mjuka knän. Om du kan slappna av så är det jättebra att blunda och känna efter lite grann hur det känns där din fot möter mattan. Om du har jämn fördelad vikt mellan båda fötterna och över hela din trampdyna så att du inte hänger mot ena eller andra sidan. Om du vill kan du leka lite med balansen här genom att vagga fram och tillbaka. Känna efter lite grann hur långt du kan gå. Kan tänka att du följer en liten vind eller kanske en liten våg som rullar in och ut. Vi stannar den här vågrörelsen. Öppna dina ögon. Och vi ska göra en position som vi kallar för trädet. Och antingen kan du stå kvar på mattan. Jag tycker det känns skönare att göra balanspositioner på golvet. Så jag viker undan mattan lite grann för vår trädposition. Här står igen med fötterna ungefär höftbrett. Och så flyttar du över vikten mot din vänstra fot. Men du hänger inte ut höften så här utan starkt ben. Tänk att foten har rötter som växer ut och hela benet är alldeles starkt. Och så lutar du höger häl strax ovanför fotknölen på foten. Och det här kanske känns alldeles lagom för dig. Men vill du ha en lite större utmaning så kanske du provar och sätter foten precis vid vaden. Ganska skön känsla tycker jag där foten nästan kramar om vaden. Det finns ett ännu högre läge om man vill sätta foten på insidan av låret. Då får man trycka ifrån lite grann med foten, benet som man står på. Du ska aldrig sätta foten precis vid knät för då kan man trampa knät ur led och vi vill verkligen inte skada oss. Vill du jobba med händerna? Gör du det? Kanske en trädkrona? Kanske böneposition? Och försiktigt så kommer vi ner, skakar ut armar, ben. Balanspositioner hjälper oss jättemycket både med balans i kroppen men också balans i sinnet. Vi flyttar över på vår andra sida. Flyttar vikten till höger sida utan att du hänger över. Starkt ben. Tänk att fötterna växer rötter som rotar sig i marken. Du lutar ditt vänstra fot, din vänstra häl strax ovanför fotknölen. Vill du kan du fortsätta lite grann uppåt. Kanske ända upp
Och även om du kan ha foten här, då kanske man känner, nej, det var inte där jag ville ha den idag. Det här kändes bättre. Så jag tycker det känns väldigt bra att prova sig fram. Och kanske inte kasta sig in i den ställningen som man vet att man egentligen kan. För den kanske inte passar just idag. I balanspositionen så hjälper det att suga in magen. Då stöttar du både rygg och magmuskler. Och vi kommer ur trädets position. Skakar ut lite armar, lite ben. Vi kan ställa oss igen i mattans framkant om du inte redan står där. Sätter fötterna ganska nära varandra men ändå så att du har bra vikt på båda fötterna och jämn fördelad vikt. Vi sätter händerna framför bröstkorgen. Böjer dina knän, cirkla ut åt sidorna, upp mot taket. Fäll ifrån höfterna och cirkla utåt igen åt sidorna. Böj knäna och landa i framåtfällning. Lång härlig ryggrad. När vi hänger så här så får vi längre mellanrum mellan kotorna och det gillar ryggraden. Kika lätt framför dig för en ryggsträck. Vi tappar ner huvudet och blicken. Vi kommer tillbaka, höger, vänster kanske, spelar ingen roll. I plankan, som just är en planka, ingen hängmatta. Vill du så får knäna gärna stötta din planka. Sänk dig ner så du landar på mage i mattan. Kanske rätar du i tårna. Och så rullar du bakåt med axlarna. Och neråt lite grann. Lyft huvud, bröstkorg. Tryck ifrån. Och kom bak med rumpan mot hälarna i barnets position. Där du hittar ditt viloläge med position för knäna, kanske brett isär. Kanske närmare ihop, händerna, armarna kanske framför dig. Kanske vilar du två knytnävar under din panna. Och vi sätter oss bak mot våra hälar. Glid ner på rumpan och kom fram med fötterna. I mattans främre kant så du har plats att lägga dig ner på mattan. Vi börjar närma oss slutet. Vi har bara en liggande position. Jag tycker ett skönt sätt att komma ner på rygg är att ha händerna som ett litet stöd under låren. Och sakta rulla ner. Men ibland kanske du är trött och vill komma ner lite fortare. Du väljer själv vad som funkar bra för dig. Låt ryggraden möta mattan och bakhuvudet slappna av neråt. Du vinklar knäna lite grann, sätter fötterna någonstans bakom rumpan och mellan mattans kortsida. Vi lägger ut armarna mjukt utåt sidan med handflator upp mot taket. Och du låter båda knäna falla mot din högra sida. Om det funkar för dig kanske du vänder näsan och blicken mot motsatta sida, mot vänster den här gången då. Känns det jobbigt i nacken då låter du näsan peka upp mot taket istället. Vi kommer upp med knäna i mitten och lutar över knäna den här gången mot din vänstra sida. Och vill du kan du få näsan, blicken, kika mot höger eller upp mot taket om det känns bättre. Liggande ryggradsvridningar är riktigt bra sätt att komma till ro. Ett sätt att ganska snabbt balansera upp hela ryggraden. Som är så viktig. Där sitter nervsystem, där sitter hormonsystem. Vi kommer upp med knäna igen och du rätar ut benen. Lägg dig skönt,
kanske kommer du in lite grann med armarna. Se var du kan slappna av. Och ligg gärna kvar ett par minuter efter du har lyssnat färdigt på den här filmen. Tack för idag. Kram och kärlek från mig.